välkomna till min kanal. Idag sitter jag på balkongen och solar lite. Och sen tänkte jag också på ett bra tillfälle att spela in en video och berätta varför jag var så frånvarande. Och det är för för att jag har haft mycket att göra i skolan. Eftersom att det snart är skolavslutning och man ska få våra bedömningar och sånt. Och 2 så har jag stukat min tumme. Härifrån, så, runt och bak och tumme. Och jag stukade när jag var i skolan och vi körde så här King, och för er som inte vet vad King är 4 rutor, alltså det är 4 rutor. Sen finns det King, bonde, drottning och riddare. Och sen så ska man bomba varandra och sen ta ut någon och sånt. Och sen så fick jag bollen på mig så här, alltså den var så och jag skulle fånga den. Och det kom så här jättelångt ner och det knäcktes. Och jag är glad över det. Och snart kommer min tumme bli bättre, så då kommer jag kunna göra igenbakning och sånt. Men innan det så kommer jag inte kunna göra det. Och det här var typ en uppdateringsvideo så att ni skulle veta varför. Varför jag var så frånvarande. Snart är det också sommarlov och det är jättebra för då kan vi göra utflykter där jag går till Valla, Grittinge, så här jätteroliga grejer. Och vi kommer ses senare, typ när min hand har blivit bättre. Och det kanske tar några dagar. Ja, så tack för att ni kollade på min video. Glöm inte att likea, prenumerera och kommentera. Ses i en annan video. Hej då! السلام عليكم كسودات كي ما نطقر حني سنويا وقرح في عنا جرا وحا حسوسنا صومالي مكاجوغر ما نطحال بالي شيء varför ani video bodan sameni wa ko waxa way fi skolka iyo waxa u taagan ko aawgata kuma shaqulsanay iyo skolka imtixaaniyal waxa saheed iyo kala baad waxa way gacanteena ina daarina gaare waxa way in sulka inta ila meeshaas iyo sulka dan iyo waxay dhacday marka iskoolka jooga oo ciyaarada hokiin ciyaaraan iyo marka waxa kin waxa waaye marka ciyaaraan oo 4 meel la istaagsanaayo meel oo boqortooyaasha iyo kuwa ka hooseeya shaqaalayaashooda iyo banooni marka la ciyaarayo waxay banooni qabto xooga lagu soo tuure iyo markaas mas'uulka hoos imaade oo san waxa yeeshay oo saxanuun hota oo hadda bandoosh aasi maanta xawso itaade maamilyon iyo maamilyon xawso itaade iyo hatta wax kale waxa waa iskoolka marido waa noo xeeraya iyo markaas xismeyn kara video kale oo aadi karo Valla iyo soo dabaalan karo waxaas oo ruugid sumar waayo maanta soo gabagabeynaya oo kuma santina ku fiirsatay videoga iyo alawna like comment comment مع السلامة كل الكادون كجرو